Då har vi kommit fram till dagens interpellationssvar. Vi börjar med interpellation 497 av Hillevi Larsson. Skydd för uppfinnare mot patentintrång. Och det är justitieminister Beatrice Ask som avgör svaret. Varsågod, justitieministern. Tack, fru talman. Hillevi Larsson har frågat mig vad jag gör för att skydda uppfinnare mot patentintrång. Uppfinningar är viktiga för företagande, jobb och tillväxt. Och Sverige är ett uppfinnarland med toppranking vid internationella jämförelser. Regeringen har tagit en rad initiativ på patenträttsområdet för att ytterligare förbättra förutsättningarna för våra uppfinnare och entreprenörer. En utredning har tillsatts som ska föreslå en ny och enklare patentlagstiftning. Utredaren ska samtidigt kartlägga och analysera tillämpningen av patentlagens straffbestämmelse. Åklagare vid Internationella åklagarkammaren i Stockholm och poliser i storstadsregionerna har utbildats och avdelats särskilt för att kunna ingripa mot immaterialrättsintrång. På regeringens förslag har också nya civilrättsliga sanktionsbestämmelser införts som ger patenthavare möjlighet att ingripa innan ett intrång begås eller för att få fram mer information om ett intrång. Ett reellt patentskydd kräver också tillgång till en rättssäker och effektiv domstolsprövning. Regeringen verkar för att domstolsprocesser om patent ska bli enklare, billigare och mer rättssäkra, både på europeisk nivå och nationellt. Sverige är därför drivande vid inrättande av den enhetliga patentdomstolen. Ett förslag har också remitterats om en ny särskild domstol som syftar till att stärka processen nationellt. Tack för det. Då har Hillevi Larsson S ordet. Tack, fru talman. Ja, det här är en helt avgörande fråga för Sveriges framtid. Det handlar om hela det svenska välståndet. Det vi kan se är att mycket av vårt välstånd bygger på uppfinningar som gjordes för 75-150 år sedan. Men på senare år så har det inte uppstått några nya stora industriföretag. Och det beror på att de bästa uppfinningarna stjäls och flyttas utomlands. Processen för att göra det här, det innebär att man ger sig direkt på den enskilda uppfinnaren. Och det finns ett uttryck som heter kill the inventor. Och det här uttrycket är inte taget ur luften, utan tyvärr så slutar processen faktiskt i en del fall med att uppfinnaren tar livet av sig. Och det handlar om det är att när uppfinnaren försöker försvara sitt patent som stjäls av stora multinationella företag, då startas Kafka-liknande processer som slutar med att uppfinnaren är ruinerad eller tar livet av sig. Och för de här företagen så handlar det ofta om att dra ut på processen så länge det går, för att man vet att när uppfinnaren är utblottad, då är processen slut. Och då måste han eller hon också betala för motpartens rättegångskostnader. Så även om det kanske finns en liten chans att vinna, så kan man helt enkelt inte driva processen vidare när man inte har några pengar kvar. Och det som krävs för att komma åt den här situationen, som både är ett brott mot enskilda uppfinnare men som faktiskt även är ett brott mot oss alla, eftersom vi förlorar uppfinningar som skulle kunna leda till tusentals jobb och stora intäkter till den svenska välfärden. Det som krävs, det är för det första att lagen börjar tillämpas. I patentlagen så finns det möjlighet att utdöma upp till 2 års fängelse för patentintrång. Men den här lagen tillämpas inte. Under de senaste decennierna har bara ett enda åtal väckts och det finns ingen fällande dom. Det som också är väldigt allvarligt är att Ekobrottsmyndigheten har ett direkt uppdrag att inte väcka allmänt åtal i de här fallen. Man ska alltså inte skydda enskilda uppfinnare, utan det ska då bara vara allmänna åtal. Men för det första så borde ju Ekobrottsmyndigheten göra någonting, eftersom alternativet för de här uppfinnarna, det är en civilrättslig process som leder till ekonomisk ruin och att de förlorar sina patent. Så att för det första så borde de ju väcka åtal även om det då är enskilda fall. Men dessutom så borde detta anses som allmänna
fall eftersom det är ett hot mot hela patenträtten och det är ett hot mot hela den svenska välfärden med tanke på vad det innebär att uppfinningarna flyttar utomlands. Sen så måste vi också få till någon form av patentförsäkring där uppfinnaren försäkras mot de här processkostnaderna i då de här civilrättsliga rättegångarna eftersom pengarna tar ju slut väldigt snabbt. Alltså de får ju pantsätta sitt hus och blir ruinerade och skuldsatta i slutändan. Men om det kunde finnas en ordentlig patentförsäkring så skulle fler våga ta konflikt. För många vågar inte ens ta konflikt med de här företagen för att de vet att det slutar med ekonomisk ruin. Och även kunna fullfölja fler processer, alltså till the bitter end. Om man då hade en försäkring där man kunde få hjälp med rättegångskostnader. Och sen behövs det också en statlig fond som försvarar patent. Och det, då skulle det alltså innebära att de här företagen får staten som motpart, alltså en statlig myndighet. Och det tror jag skulle vara avskräckande. Tack för det. Då går ordet till justitieminister Beatrice Ask. Varsågod. Tack, fru talman. Jag, Hillevi Larsson och jag är helt överens om att uppfinningar är viktiga för ekonomin och att det gäller att kunna kommersialisera dem. Låt mig också börja med att säga det att vi ska utgå ifrån ändå att det som Global Innovation Index säger, nämligen att Sverige varje år de senaste 4 åren har rankats som ett av världens mest innovationsbefrämjande länder. Det är bara Schweiz som rankas högre, så vi ligger faktiskt väldigt bra till. Det finns säkert en och annan uppfinnare som far väldigt, väldigt illa, men det gäller inte alla. Men problematiken finns där, därför att dels är det så att det är en uppförsbacke att skaffa ett patent naturligtvis. Och där jobbar vi ju för att hitta bättre regler och för att det ska vara möjligt. Och sen naturligtvis för att skydda patentet, därför att just patentet är ju en tidsmässig, kan man säga, garanti för att man skyddar och skyddar en produkt och dessutom att man har under den tiden möjlighet att själv kommersialisera den. Och det är ju otroligt viktigt att det där fungerar. Men sen kommer vi då till patentlagen och dess bestämmelser och då frågar interpellanten varför ser vi då inga åtal, varför tillämpas inte straffbestämmelsen? Och då är mitt svar det att regeringen har ju tillsatt en utredning som arbetar med just detta. Därför att i mål om patentintrång så är det normalt enskilda som tvistar med hjälp av ombud. Och målen handläggs i en civil process. Och den som har gjort patentintrång kan också dömas till böter eller fängelse. Och det är ju det vi ser ganska sällan då. Men en förutsättning för att en åklagare ska väcka åtal är att målsägaren gör anmälan och att åtal är påkallat ur allmän synpunkt. För regeringen är det viktigt att straffbestämmelsen är tydlig och att åtal väcks när det är motiverat. Och för att öka kunskapen om hur situationen faktiskt ser ut så har vi då tillsatt den här utredningen. Och den beräknas ju komma med svar och förslag under våren. Det är ju också viktigt att reda ut på vilket sätt man använder regelverket och var flaskhalsarna kan finnas. Därför att vi är nu alldeles överens om att de här reglerna ska vara otvetydiga. Däremot så är jag väldigt tveksam till de tankar som Hillevi Larsson har om patentförsäkring och annat. Därför att ett statligt insteg mellan två parter på marknaden är inte alltid bra. Det är ju möjligt att det vore bra, och jag tror att det är så, att man skulle behöva någon typ av försäkring. Men det är ju upp till försäkringsbolagen att utforma den typen av skyddsnät för aktörerna. Och det är naturligtvis någonting som bör eftersträvas. Det är ju inte staten som ska gå in och ställa sig på en sida eller förorda en uppfinning eller göra en satsning, utan vi måste ju få det kommersiellt gångbart. Och det är därför som det är viktigt att staten inte i onödan går in på det här området. Men vi tror inte på detaljreglering på det här området, utan tvärtom att här behöver försäkringsbolagen arbeta mer envetet.
Så att, jag tror att det är viktigt att se att, det ofta handlar om två parter ändå, även om de kan vara nog så olika. Och det är ju det man ofta får beskrivet i berättelser om hur enskilda uppfinnare har kämpat mot stora aktörer och svårigheterna däremellan. Likväl är det två kommersiella parter, och det är väl lite grann av det vi måste inse. Tack, Hillevi Larsson, varsågod. Tack, fru talman. Det som är problemet är att man pratar inte om huvudproblemet. Man talar om att patentlagen ska bli enklare, det ska bli lite lättare på alla möjliga sätt. Men huvudproblemet är ju att de här uppfinnarna har inte de ekonomiska resurserna att försvara sina uppfinningar när motparten är ett stort, rikt företag. Och det är det som är huvudproblemet. Det är det som leder till att uppfinningarna försvinner ur landet. Och det är ju helt sant att vi har ett bra innovationsklimat och att vi har väldigt många uppfinnare i förhållande till folkmängden. Vi är ju ett av världens absolut mest kreativa länder. Problemet är ju nästa steg när uppfinningen är färdig, när det finns en klar uppfinning som skulle kunna leda till arbetstillfällen här. Då stjäls ju uppfinningen och leder till arbetstillfällen i andra länder istället, och framförallt till jättevinster för multinationella företag som inte ens har betalat uppfinnaren för patentet. Och om vi bara kunde börja tillämpa patentlagen, den lag som ändå finns idag, så skulle också mycket vara vunnet. Och det handlar ju om att se till så att man väcker allmänt åtal. Och skillnaden mot civilrättslig process, det är ju att då behöver ju inte uppfinnaren förlora allt han eller hon äger och bli ruinerad på kuppen. Utan då är det ju det allmänna som driver det här. Ekobrottsmyndigheten borde ju göra detta. Och det har tillsatts två åklagare för att komma till rätta med immaterialrättsliga brott. Men de har inget uppdrag att försvara patenträtten, och de har ingen speciell kunskap om patenträtten heller. Och det resulterar framförallt inte i brottmål i allmänt åtal. Lagen tillämpas inte. Och det är ju ganska ointressant egentligen vilka regler man har kring civilrättsliga processer, för att konsekvensen blir ju densamma ändå, att uppfinnaren förlorar allt. Och det får ju dessutom en avskräckande effekt för andra uppfinnare att våga försvara sina patent. Och det händer ju att företag stjäl patent redan innan det har trätt i kraft, för att man vet att det är helt riskfritt. Man behöver inte vara rädd för någonting överhuvudtaget. Och det är också väldigt allvarligt att vi har så grov ekonomisk brottslighet som det här handlar om, som man inte gör någonting alls åt. Och det handlar ju både om de här Kafka-liknande processerna som dras ut i åratal som leder till ekonomisk ruin. Men det handlar ju också faktiskt om rena hot, och det har förekommit misshandel. Alltså där man går hur långt som helst för att driva uppfinnaren och hans familj till att ge upp kampen. Så att det viktiga här är att tillämpa lagen som den är skriven. Det görs inte idag. Ge Ekobrottsmyndigheten ett tydligt uppdrag att bekämpa den här typen av brott. Det kan inte anses som bara ett brott mot enskilda, utan det här är brott mot det allmänna. Och även om det även är brott mot enskilda, så är det väl ingen anledning att ingenting göra. För att justitieministern har själv sagt att några av de värsta brotten är just de som drabbar enskilda. Och det räcker ju att lyssna på uttrycket kill the inventor. Det är alltså uppfinnare som drivs till självmord efter åratal av tortyr från de här företagen utan att få upprättelse. Och det är ju en skandal egentligen att detta får ske. Och det är ju inga enskilda fall, utan det är väldigt vanligt tillvägagångssätt. Och det är klart att alla uppfinnare drabbas inte, men de uppfinnare som kommer med de bästa uppfinningarna, som är högst värderade, som skulle kunna ge mest intäkter och arbetstillfällen till Sverige, det är ju dem de ger sig på, för det är där de stora pengarna finns. Och då borde det vara extra viktigt för staten att ingripa i de fallen. Tack. Tack, justitieministern. Varsågod. Tack, fru talman. Lite grann skulle jag vilja säga till Hillevi Larsson har formulerat interpellationen fel.
Därför att det är uppenbarligen inte så att du vill diskutera hur man ska skydda uppfinnare mot patentintrång och patentlagstiftningen. För det är den fråga som är ställd och det är den jag svarar på. Sen handlar det naturligtvis om uppfinnares ekonomiska möjligheter och möjligheten att kommersialisera sånt man har uppfunnit eller sett eller vill utveckla. Vilket är en lång resa och en besvärlig resa som kräver stora ekonomiska resurser. Men det är faktiskt en annan fråga. Där finns det också mycket att göra. När det gäller att skydda uppfinningar mot patentintrång och att använda patentlagstiftningen och säkerställa att den fungerar, då har vi, precis som jag sa tidigare, tillsatt ett arbete. Det finns en utredning som ska titta på varför vi får så få ärenden, hur man kan förbättra regelverket och hur de olika skeendena ser ut, för att inget fall är ju likt det andra. Och där kommer vi under våren att få svar ifrån en utredare som förhoppningsvis rättar till eventuella snedsitsar och gör detta ännu bättre. När det gäller Ekobrottsmyndigheten de har ju viktiga uppgifter, så är det. Men det är ju på det här sättet, och jag vill gärna understryka det, att när det handlar om den här typen av frågor så är det ju framförallt den internationella åklagarkammaren som är inblandad. Därför att det är den internationella åklagarkammaren som har huvudansvaret i de här ärendena. Där finns den nationella gruppen mot immaterialrättsintrång. Och där finns också åklagare som har utbildats och avdelats särskilt för utredningar om patentintrång. Och om det finns en koppling mellan ett intrång och annan brottslighet, då kan man i det enskilda fallet göra gemensam sak, till exempel med åklagare från Ekobrottsmyndigheten. Det är inte så i alla ärenden. Ansvaret ligger dock alltid hos internationella åklagarkammaren. Men det viktiga är förstås inte den organisatoriska frågan, utan att det finns ett team som är specialiserat på immaterialrätt. Och jag menar, det finns. Sen är det så för den enskilde enskilde uppfinnaren att det är nödvändigt att ganska tidigt skaffa sig ett ombud och få den hjälp man behöver, både för att säkerställa sitt patent men för att också säkerställa att man kan arbeta enligt lagens regler. Det är också på det sättet att det här är ju ingen svensk uppfinning, att vi har regler på området. Så att det hjälper ju inte att det är internationella företag som försöker komma åt produkter eller innovationer olagligt. Det finns ju internationella regler och avtal på det här området, precis som på andra. Och det bedrivs ju också ett intensivt arbete på EU-nivå för att säkerställa enhetliga patent, för att säkerställa att vi har domstolsprocesser som fungerar och för att se till att det är ordning på detta, som ju naturligtvis är lite granna av hjärtat i marknadsekonomin och i ekonomins utveckling. Så att jag tycker att det är viktigt med de frågor som interpellanten ställer, men jag har i vart fall inte förberett mig på den fråga som Hillevi Larsson gärna vill diskutera, nämligen ekonomin för enskilda uppfinnare, utan tvärtom titta till lagstiftningen och de processer som måste fås att fungera. Och där menar jag att vi har kommit en bit på väg, men det finns alltid mer att göra. Och som sagt, Sverige är rankat som tvåa när det gäller att vara innovationsbefrämjande. Det är bara Schweiz som anses bättre. Det är en position vi ska behålla och helst förbättra. Tack, Hillevi Larsson. Tack, fru talman. Jag vill ta ett konkret exempel. Johan Ullman, en av våra mest produktiva uppfinnare, som har satsat väldigt mycket på arbetsmiljöuppfinningar, alltså för att förbättra arbetsmiljön och minska arbetsskador. Och till exempel Ullman Mouse, det är alltså en mus som man har till datorn som ska förhindra musarm. Den värderades till över 800 miljoner kronor. Det är bara en enda av hans uppfinningar. Det är sammanlagt miljardbelopp hans uppfinningar värderas till. Och trots detta, att han har gjort en sån fantastisk uppfinning som Ullman Mouse som exempel, så dömdes han att betala 1000 kronor per dag i 10 år till Gylling, det företag som stal hans patent. Och de behövde absolut inte betala någonting till honom för att de hade stulit detta patent med flera, utan det var han som skulle betala till dem. De fick pantsätta huset. De lyckades se till så att han fick näringsförbud. Han kunde alltså inte fortsätta jobba. Och även om han hade gjort det så hade de ju tagit intäkterna för nya patent.
Och han fick inte ha kreditkort eftersom han var försatt då i personlig konkurs med näringsförbud. Och hela hans familj lamslogs av den här processen. Han var mycket nära självmord. Han kämpar vidare nu för att få upprättelse. Men det är väldigt långt därifrån. Och detta är ju en enorm rättsskandal, att detta kan hända gång på gång. Han är ju inte ensam. Och vi vet ju vad problemet är. Jag har nämnt det tidigare. Vi måste tillämpa lagen. Ekobrottsmyndigheten måste bekämpa de här brotten. Det behövs en fond som staten står för, som kan stå upp mot de här företagen. Det behövs patentförsäkring för uppfinningarna. Regeringen har sagt att det är för dyrt med en fond. Men hur dyrt är det inte då för uppfinnarna som drabbas med sin privata ekonomi? Tack. Detta är en av de viktigaste framtidsfrågorna. Jag hoppas regeringen agerar. Tack för det. Slutreplik, justitieminister Beatrice Ask. Fru talman, det är ju väldigt, väldigt allvarligt när man i Sveriges riksdag ifrågasätter domstolsbeslut och påstår att lagar inte tillämpas. Att man ställer sig på en sida bland parter i en domstolsprocess eller diskuterar enskilda ärenden. Jag tänker inte delta i en sån diskussion. Därför att det går inte att ha ett fungerande rättssäkert samhälle om vi inte respekterar lagstiftningen och säkerställer att domstolarna får ha sin prövning självständigt. Och det finns instanser och strukturer för hur det ska fungera. Sen är det självklart så att det finns tvister och frågor där inte alla blir nöjda. Men det är inte politikers sak att döma i enskilda ärenden. Det kan aldrig vara rimligt. Det är inte ovanligt när man känner att man har blivit lurad eller bestulen på någonting och anmäler det, att man alltid kommer att hävda att man har rätt. Men det är inte säkert utifrån en objektiv synpunkt att det är riktigt på det sättet. Och därför är det så otroligt viktigt att vi har en lagstiftning, processer och kunniga medarbetare i rättsväsendet som hanterar de här frågorna. Jag har tidigare berättat i den här interpellationsdebatten att vi nu arbetar för att säkerställa att patentlagen och processerna fungerar på ett bra sätt, eftersom vi har sett att det är ganska få ärenden. Och det är ett viktigt arbete att arbeta med. Sen är det naturligtvis också på det sättet, och det har vi inte kunnat vara inne på den här gången, att vi måste fundera över hur man underlättar för enskilda att kommersialisera sina produkter. Och att det också är så att man måste få kunskap och hjälp att driva sina rättigheter för att klara detta. Ofta är ju uppfinnare inte nödvändigtvis bäst på paragraferna. Men som sagt, jag tänker inte ha synpunkter på ett domstolsbeslut. Tack för det. Och därmed är debatten i anledning av interpellation 497 av Hillevi Larsson, skydd för uppfinnare mot patentintrång, avslutad. Då går vi vidare till interpellation 4.